Tyskland bara har en åkare. Man behöver ju bli topp 10 som ensamåkare för att få skicka två till året efter. Men 12, 10 och 11 i fjol, innebär det att de ska bli topp 10 i år då? Sara Häcken. Tyskland, en annan stor nation som väntar på framgång. De har ju ett par i världsklass. Har haft distansare i världsklass. Men det var ett tag sedan singelåkarna stack ut snoken. Och de här sidan. Trippel dubbel bara säger jag, för jag vet att hon gör trippel trippel. Det är hennes styrka, hoppen. Nej! Så faller hon efter landning. Trippel salt. Oh. Och det var ingen fel på hoppet. Nej, och landningen klarade. Och landningen var bra. Det var, nästa skridsko hon satt i som hon... Ja, hon sträckte inte fribenet tillräckligt långt bak utan fick snubbla på sig själv helt enkelt. Ja.